1343 och k så att linjerna i är lika med kx minus 4 och i är lika med 3x plus 1 blir parallella. Så du har två termer där, i två funktioner ekvationer, linjer, ekvationer. Det betyder att om de ska vara parallella, det betyder k1 är lika med k2. Det betyder att k måste vara 3. därför att för den här ska vara parallell med den här då måste det vara 3x det här är 3x där, det måste också vara 3x där så k måste vara 3. Eh, och sen vi ska ha b. Det här är lite svårare för mina elever att förstå. Eh, till exempel vinkelrätta. Vinkelrätta betyder att k1 multiplicerar med k2 är lika med negativ 1. Vi, om vi kallar den här som är K1 och kallar vi den här som är eh, K2 då sätter vi in det. Så har vi K1 eh, gånger 3 är lika med negativ 1. Så dividerar vi med 3 båda med tre båda så har vi k1 eller k nu, jag kallar det k nu, är lika med negativ en tredjedel. Så att det blir vinkelräta som krävs här, det måste ha den här k. Så ser det ut så här, det är rätt nu då, så blir det i är lika med negativ en tredjedel x minus 4. Då är det vinkelrätt med den här linjen. Jag har skrivit här nu då. Den här. Alla dessa. Jag ska bara ta bort några där. Jag skulle vilja bara visa till er att man kan se det genom att uh, sätta in dem i, i grafen. Så ser ni min, uh, min skärm där. Jag ska dra den. Ser ni att de, de är parallella? De är parallella, de här två. den 3x då, de är parallella. Och sen, de är vinkelrätta. Vi ska gå tillbaka där. Kanske. Den här är parallella. Den här och den där, därför för de har samma eh, k-värde. Sen negativt, en tredjedel, det är vinkelrätta. som vi har gått i. Som jag har löst. Och den, och det ser man. även i grafen då. De, att det är vinkelrätt betyder att 90 grader mellan dem.